kan du redogöra för vad det är som har hänt? Vi har ju igår anhölls en man i sin frånvaro på sannolika fall misstänkt för ett mord och 7 mordförsök. Och han greps igår kväll i anslutning till sin bostad i Malmö under helt odramatiska former. Kan du berätta mer om själva gripandet? Ja, det var personal, polispersonal som kontaktade honom på telefon och bad honom komma ut, och det gjorde han, och sen greps han helt odramatiskt. Ja, det som har hänt är ju att vi har bearbetat ett tips som har kommit in från allmänheten här, och det har lett fram till att åklagaren nu har tagit det beslutet att hon har då tagit det beslutet att personen i fråga är på sannolika skäl misstänkt. Vilket arbete är det som ligger bakom att ni nu har en person misstänkt anhållen? Ja, det är precis som jag sa, det är det här tipset som vi har bearbetat, och vi har hållit en hel del förhör i det som har lett fram till det här beslutet. Vilket typ av tips var det? Det var ett tips som namngav den här personen, och utifrån det har vi jobbat vidare. Vad kan ni berätta om det misstänkte? Nej, inte mycket. Vi vill alltså inte bidra till att identifiera den här mannen, utan vi nöjer oss med den info vi har lämnat hittills. Den infon är? Att det är en 38-årig man hemmahörande i Malmö. Och det vi nu koncentrerar oss på, det är ju ett mord och 7 mordförsök. Det är ju väldigt mycket i cyber, så att det vi koncentrerar oss på det. Det är klart det känns bra, men samtidigt så är vi inte alls säkra på att det är rätt person, utan nu håller vi på och jobbar intensivt för att vi så småningom nu förhoppningsvis på tisdag ska kunna gå upp och häkta den här mannen. Alltså, känslan inom polisen är ju väldigt blandad. Givetvis så känner man en tillfredsställelse över att vi har kommit så här långt, men risken är nu att många tror att det här är helt klart, vilket det inte är. Nu är det jättemycket arbete som återstår, och det kommer också visa sig på Malmös gator att vi kommer fortsätta med den synlighet och den yttre verksamhet som pågår. Och vi kommer att fortsätta med utredningsarbetet även i andra delar än den här nu misstänkte.